När en tjej frågar så svarar jag 1,80. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Christian? Ja? Hur känns det? Vad gör vi? Bra. Nervöst. Vad gör vi? Vi ska träna med en trefaldig svensk mästare. Vi ska lära oss kickboxning. Det är spännande. Mycket spännande. Mest nervöst för att han bar mig till ett handskydd. Så ja. vi får se hur det går då. Om du överlever dagen. Yes. Det är det här vi ska vara idag. Kampsport. Ja. Har du med något kul idag? Jag har med mig saker idag också. Men jag har inte packat som vanligt idag för att det här är ju lite annorlunda. Så det är en mycket, det är ganska lätt packning idag, men ska vi se. Tape, handskar, det är ju inte det vanligaste jag har med, men det har jag idag. Pump, alltid. Tandskydd, hoppas inte. Jag kommer behöva använda det här, men det är med. Ska vi se, skor, grejer, ja. Det viktigaste. Här är jag ju! Tjena, tjena mannen. Hallå! Tja. Mitt namn är Hubert Majewski och jag är svensk mästare i kickboxing. Jag är 26 år gammal. Mitt motto låter Don't waste your time. Min största achievement är att jag har vunnit tredje SM i rad. Vad ska vi göra idag? Jag tänkte att vi ska träna idag. Ja. Jag kommer visa dig lite tekniker. Ja. Visa dig hur man sparkar också. För jag kan tänka mig att du har inte sett än om någon visat dig hur man sparkar. Nej. För det brukar vara alltid boxning man håller sig till. Ja. Sen får vi se vad som kommer till mitt huvud. Ja. Ska du träna idag? Jag ska träna idag, ja. Får vi se dig träna idag? Det är klart. Det ser jag fram emot. Kom, det är grymt. Hur många olika sorters pass har du som du kör? Jag har styrketräning, jag har intervallträning, jag har mittsträning. Ja. Och mittsträning, ja. Det är olika. Det kan bli fysträning, det ja. Kan bli teknikträning. Ja. Och det kan bli någonting emellan. Någonting emellan, ja. Så det är olika liksom ja. När det gäller mitts. Sen brukar jag yoga typ 4-5 gånger i veckan kanske. Ja, riktig löpning. Löpning, ja. det ska vara kort och ja. Intensivt. Så jag ja. Brukar köra typ 3-4 kilometer hur snabbt du kan. Ja. Du kan börja springa och så göra ja. Lite övningar, ja. liksom värma upp. Sen kan vi gå över till mittsar och ja. Värma upp på mittsar. Ja. När vi är klara efter typ 5-10 minuter. Ja. Ska vi värma upp 10 minuter? Minst. Ja, ja. Jag kan ju redan... Nu säger du att vi är uppvärmda. Ja. Vi ska värma upp lite till fast på mittsar istället. Jag ska visa dig teknik till ja. Vänster och höger. Vi börjar med jätteenkla boxningkombinationer. Ja. Så ska vi lägga på sparken sen. Ja, låter rimligt. För vi kickboxare, vi brukar ja. Använda både händer ja. Och sparkar också. Just det, ja. Så när vi brukar liksom börja med boxning ja. Och så avsluta kombination med spark. Med en spark, ja. När du slåss? Ja. Ja. Vart, för nu fick jag ju inse att jag får nästan titta på mina egna fötter mm-hmm. för att se vad jag ska göra. Men när du slåss, vart tittar du? Du tittar inte i ögonen, tänker jag. Jo, faktiskt. Ja. När man är i ringen och slåss, ja. Inte när man sparas. När jag sparas, då kollar jag i bröst. Bröstet. För jag vill ta ja. Den ögonkontakt för det kan bli lite fel ibland och så. Ja. Men det är väldigt viktigt med ögonkontakt också. Ja. Men jag brukar kolla när jag sparas i bröst ja. För jag ser hela kroppen också. Just det. Ja. Men när man ja. Tittar i någons ögon ja. Då kan man läsa av väldigt mycket också. Okay. Ja. För det är olika, folk har olika reaktioner. Ja. Och till exempel om du slår, till exempel om du träffar ett slag ja. Och du ser att han gör någonting konstigt med ögonen. Ja. Okej, okay. Det hände någonting. Han kände något. Han ja. Kände något liksom. Ja. Okay. Det finns vissa typer som inte reagerar på något eftersom ja. De har lärt sig liksom, ja. När de har slagit hela sitt liv och de, ja. Har inte, de har lärt sig att inte reagera på sådana slag och sånt här. Ja.
Då är det väldigt viktigt att få lugn. Alltså man måste bli väldigt lugn liksom. Då ska vi se om jag fick med det här nu. Då hade vi, den foten ska vara lite utåt. Så jag kan flytta på den. Exakt, och du kan blocka också. Yes. Yes. Och så ska jag få, samtidigt så jag slår den ut med den. Aha, och så ska jag vrida upp och få exakt. Med kraft och från den. Det här första, det var väl bara ett litet steg. Lite åt steg. Sidan. Alltså litet steg åt sidan här. Ja. Där, jab, jab. Och då är du uppen för krossen. All right. Okej. Okay. Ja. Balans, balans, balans. Och direkt när du slår ut krossen där, direkt till hakan. Okej, okay, så det ska vara snabbt. Snabbt, all right. Ja. Ska jag nå fram också? Du måste slappna av lite i din axel. Ja. För den är väldigt spänd. Den är väldigt spänd. Ja. Det är alla de där tunga vikterna. Ja, det är klart. Det är klart. Men det är faktiskt sant. Det är sant. Alltså, det är väldigt svårt liksom, för bodybuilders som kommer till kampsport. Alltså, de är så många steg bakom. Liksom. Nu gjorde vi, vad ska man säga? Det där är ju en kombination, va? Ja. Kan vi kalla det? Ja. Och den var... Om den avslutas med en spark, då är det ju 1, 2, 3, 4, 5. Fyra? Ja. Jabb, cross, krok och så spark. Då just det. Då är det fyra. Fyra, så det är en kombination. Finns det sådär liksom kombinationer som är 8? Ja, det finns jätte... Alltså det, man kan göra en kombination som är typ 20 slag och sånt. Alltså, det var ett tag när jag körde i Polen också. Ja. Jag bodde där ett tag också. Ja. Så det var väldigt mycket såna långa kombinationer, alltså typ 15-20 slag där jag alltid brukade tappa liksom känslan efter typ fjärde, femte slag. Ja. Alltså det var så här 1 2 3 4 5 6 hoppa tillbaka och sen en till som typ en maskin men jag tycker det man gör aldrig såna här kombinationer när man fightas. Nej, det blir nej, förstår, alltså nej. Man gör aldrig såna här när man ser när man fightas så är det såna enkla kombinationer och jag tycker det är bästa liksom sättet och när man tränar så när man övar på sina såna simpla kombinationer. Ja. Men som funkar. Som funkar. Ja. Jag började med kampsport det var på grund av att jag var lite tjock. Mm. Jag liksom levde ett sånt festalivet kan man säga. Ja. Hade ingen koll på vad jag äter och sånt där. Alltså det var, när jag kollar liksom tillbaka nu så har jag aldrig liksom kommit tillbaka till det här livet. Nej. Så det var liksom, jag behövde lite motivation för att, jag var ung, jag var 21 år gammal och det kändes att jag behövde liksom lite motivation. Ja. Alltså, bara liksom, jag tänkte först träna bara för mig själv. Jag har aldrig tänkt att tävla och jag har aldrig tänkt liksom att jag ska satsa. Nej. Men sedan första träning så liksom I fall in love, alltså det var äkta kärlek liksom till den här sporten. Ja, det var väldigt kul. Alltså det var väldigt kul att känna liksom sig motiverad och liksom träna och det var så här liksom. Ja. Hur lång tid tog det från att du började träna till din första match? Det tog faktiskt lång tid. Ja. Det är vissa som går efter några månader och jag gick efter typ kanske ett år. Okej, okay. Ja men ett år och då, är det inte jättesnabbt. Det låter snabbt, men det är... Det är inte jättesnabbt egentligen. Det visar sig att man går efter en månad, två månader för att liksom komma in i den här världen snabbare. Så jag tycker den är bra. Men jag vet inte, det var något sånt att jag aldrig haft möjlighet att tävla. Alltså tävla innan jag liksom har tävlat din första gång. Nej. Annars hade jag nog tävlat direkt. Nu har jag nästan fått vila upp mig lite, så jag tänkte, för du har ju de här stora fina säckarna här. Och inte för att jag har så bra slagteknik, men jag tänkte ändå, för vad vi kan få testa på en säck. Mm-hmm. Det är om du kan försöka ställa upp mig så att man får slå med lite kraft. Och så ska vi se om jag inte skadar mina händer. Ja, vi ska sparkas också. Och så ska vi sparkas också. Ja, det gör vi. Vi börjar lätt, eftersom vi är inte... Inte så varma. Vi är kalla, precis. Nu måste jag bara fråga, är de här två lika tunga? De är lika tunga, ja. Okej. Okay. Den rör inte på sig.
Den är lite lättare tror jag. Nej, nej, jag vill ha en tunga säck som du har. Är du lång för att vara, eller är du kort för att vara kickboxer? Jag brukar vara alltid den minsta i min viktklass i 71. Så jag är nog den 67, ja. Men jag kör också i 71. Ja, och du brukar, okej. Okay. För jag tänker just det med sparkarna. Ja. För ni jobbar ju med range, med avstånd. Ja, mycket, mycket. Så du, då har du oftast inte en fördel där då? Att nej, du inte har längst, inte. Jag brukar alltid liksom möta längre grabbar än mig. Ja. Men jag lilla och liksom var här lite närmare och jag har lite mer kraft där istället för liksom range. Right, om någon, kanske någon kan bli längre än mig, men han kan också väl inte använda det här range. Nej, nej. Så det... Hur lång är du? När en tjej frågar så svarar jag 1,80, men han kör ju 1,79. Ja. Det är bra, ja, du är 1,90. Men vi kan ju visa det vi som kan man säger. Ja, vi kan göra det. Ja, men främre range, för du är 1,80 då. Ja. Jag är 1,85 och så kommer jag alltid lämna av olika långa på människor. Men om du räcker fram din jabb, för det skulle ju vara din vänster, så jag kommer ju... Det kommer först, ja. Jag kommer träffa dig innan du träffar mig. Yeah. Ja. Så där har vi ju det man får jobba med. Right. Amen, amen. All right. Ska jag prova en gång? Se hur lite det låter. Ja. Okej. Okay. Men från början står du på båda tårna? Ja, precis. Inga hällarmättan, ja. Ja. Så det är här, alltid redo. Ja. Här. Okej. Okay. Men du kommer fram, det blir ett steg och så pang. Typ lite så. Ja, ja, fast man behöver inte. Man kan göra det från stance också. Ja. Här. Det är nog inte ens någon idé att jag försöker så här. Alltså försök tänka på att du ska göra det snabbt, inte hårt. Okej. Okay. Det är kanske en väldigt bra liksom, tanke bakom detta också. Okej, okay. Snabbt, inte hårt. Ja. Ja. Samma när man fightas, gör det snabbt. För det, med snabbhet kommer knock också. Just det. Snabbt, inte hårt. Okej, okay. Ja. Få lite fart i den här. Ja, det tror du va? Alltså, tillbaka till garden också. Du står inte härifrån. Nej, du står härifrån. Alltid. Ja. Ner med hakan. Lite upp med dina axlar. Där. Ja. Och så spänn handen också. Det glömde jag säga. Gör det dumt eller? Nej, men det kändes. Men du såg det. Och det är imponerande. Att den åkte upp. Ja, utrustning har vi med när vi håller på med detta. Jajamän. Ja, det här är... Mitts. Det här är mitts. Det här är mitts också. Ja. Vad är skillnaden? Varför är det... De är lite större eftersom på de där sparkar man också. Okej. Okay. Det här är äkta liksom boxning, bara boxning mittsar. Ja. Och det här är boxning och sparkar. Och sparkar. Man kan även använda knä och armbågar också på de där. Knä, armbågar. Ja. Och de är samma. Den här såg jag och det här visste jag faktiskt. Ja. Vad gör man med den? Det här är power slag typ. Alltså man lägger hela kraften i liksom singelslag. Okej. Okay. Så då står någon och håller liksom. Ja, precis. Man håller så här. Jag kan visa. Demonstrera också. Man tänker om man vill köra liksom full krok. Okay. Då håller man här. Ja. Här uppercut. Okej. Okay. Så det är stora kunder. Ja. Här har vi lite mer utrustning. Ja. Vad är det här? Det här är väst, kallas för väst. Ja. Då kan man slå kroppkombinationer på den där. Ja, kul. Och den där ska du ha på dig idag tror jag. Den eller mindre. Jag kommer inte, vi får se hur snäll du kommer bli idag. Så jag ska på med det här? Ja. Ja. Sen ska vi testa den. Ska vi testa något? In the right corner. Christian with a heavy 103 kilos. In the left corner, Hubert with a light 74 kilos. En till, jag vill testa en grej till. Ja, det är att slå mot leven där. Så att jag ställer mig här istället. Och jag slår här. All right. Och där kommer bli den roligaste delen, tror jag.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Hur fan klarar någon, ursäkta, nu svor jag. Hur klarar någon ett sånt slag? Alltså, det gör man ju inte. Det är, även under när adrenalinet är på. Ja. Det, alltså, levern är den värsta som finns. Alltså, värsta, värsta. Fick du med det? Jag fick med det. Ja. Jag förstår ju att det finns mycket teknik i att ta emot en smäll. Okej, okay, ska jag spänna? Liksom, så när du känner att smällen kommer, ja, du tar emot så. Okej, okay, ta emot. Ja, precis där. Okay, ja. Är du med? Ja. Ta bort handen bara. Den, ja. Men det var nog bättre. Det var bättre, jag fick lite. Ja. Yes, tack för det. Ja. Det var väldigt kul. Nu, bara för att nu, även om du säger att du inte kan. Mm-hmm. För du har rätt bra motorik. Så jag kom så här långt. Så det var tre. Ja, det är bättre än mig. Ja, så han vann redan där, va? Jag var själv mobbad faktiskt i skolan när jag flyttade till Sverige. Ja. När flyttade du hit? 2007. Okej, okay, ja. Mm, och då var du hur gammal? Jag var 11 år gammal. 11 år gammal, ja, just det. Ja. Och jag tror att någonstans därifrån började skapa min karaktär. Ja. Att jag var tvungen liksom att skydda mig, för jag var typ den enda invandrare i hela skolan som kunde inte svenska. Ja. Så jag var alltid liksom outside. Jag var lite outsider där. Sen jag tror faktiskt därifrån kommer min karaktär och kanske någonting som satt förut liksom när jag var yngre och när jag har vuxit upp. Mm. Att någonting som satt i mig. Mm. Att okej, okay, jag måste få ut den energin. Mm. Jag vill tacka för idag. Tack själv. Det var kul att få komma hit. Och det är kul att få se en verklighet bakom sånt man bara typ tittat på tv och på film. Kommer nog också känna av det här lite grann, tror jag. Den här känner jag nog. Och tror jag kommer få ett märke där också, så det är bra. Skönt. Ja, men tack själv. Det var också kul att visa er en del. För det var en liten del av det här vad vi gör. Ja. Men jag gillar också att visa nya grejer till människor som vet inte hur det fungerar. Och jag gillar att motivera folk. Och det var väldigt kul att ni har hört av sig till mig. Tack för idag. Tackar. Tack igen för att vi fick komma hit. Och lycka till nu. Tack. Kör stenhårt. Det ska jag göra. Så ska jag hem och läka. Vila lite. Vila lite. Ha det gött. Ha det gött. Vad tycker du om dagen? Kul. Spännande. Smärtsamt. Nej, men det gick bra idag. Det är extremt kul att få träffa människor som är så duktiga på sin grej och få en liten inblick i vad de gör, hur de tänker och hur de tränar. Och lite ödmjukande i man inser att hur jag tränar annars översätts inte jättebra till det här. Lite stryk fick jag ta. Och jag kan nog faktiskt helt ärligt säga det. Alltså, den där, trots att jag stod med det här stora skyddet, det där slaget i magen, Det kommer jag känna i morgon alltså. Om ni gillar det här klippet och vill se mig träna med mer människor, så får ni jättegärna trycka på den gilla-knappen nedan. Ni får gärna prenumerera och så får ni gärna kommentera om det är någon speciell person som ni vill att jag ska träna med. Så, för jag tycker det är jättekul. Så gilla, prenumerera, kommentera.